Let's go. Kommer du ihåg när vi sprang igenom skolan och såg vem som var mot henne och så? Kommer du ihåg när i ringla höjde pressen och hota med vi testen ändå? Jag vill klara mina betyg, sätta ihop dem och ta mig dit. Ja, Magnus fanns ju där och han är ju den bästa som finns. För det var dagar, det var nätter, det var hemska toaletter i vår färre, både Victor här i Zoho. För det var långa jävla klasser, men vi älskar våra raster. Dessa dagarna vi kommer nu i fixa proven sekunden innan loven var dår. Kommer du ihåg? Vi var hajpad, vi var som vi satt på mentorstiden ändå. Sara testar nya program och de har oftast konstiga namn. Egen English please, a yoga master she is. För det var dagar, det var mätter, det var hemska toaletter i vår värld. genom skolan och såg vem som var hos henne och såg.